En liten provtur med mig. Vi kör en sväng på den småländska landsbygden strax utanför Växjö. Och det är en fantastiskt vacker dag i maj. Drar vi på lite. Roligt staketar. Vet inte om ni såg. Så min tanke med den här bilen är att jag ska kunna ha den som en riktig bruksbil och använda den till det mesta. Så att som det är nu sista året i alla fall så har jag i princip använt den dagligen. Ett annat mål jag har med den här bilen är att lära mig att göra så mycket mekaniskt arbete och underhållsarbete som möjligt. Om ni är intresserade av att se vanlig rutinservice så visa gärna det. Oljebyten och sånt. Jag gör gärna lite, vad kallar man det på svenska egentligen? Alltså lite underhåll i förväg, förebyggande underhåll är det man säger. Så att sådana saker som att till exempel byta bränslefilter, bränslepump och sånt där. Även innan det går sönder, innan det behövs liksom. Och kommer ni på några andra bra idéer på någonting som är bra att kunna göra själv. Eller som vanligen kan gå fel med de här bilarna. Som kan vara bra att kunna så lär jag mig gärna hur man gör det och visar upp det för er. Än så länge så har jag haft väldigt lite problem. Jag har faktiskt varit väldigt pålitlig. Jag hade ju ett problem med motorstyrningen där som gjorde att bilen inte gick att starta. Men i princip är det enda större felet jag har haft under hela perioden jag har kört och ägt bilen. Och det är ju, det börjar närma sig 3 år nu och ungefär 3000 mil också. Rolig lite krokig väg också. Det blir ännu bättre längre fram. Jag tar lite lugnt igen. Som sagt är det meningen att det här ska fungera som bruksbil. Så en grej jag har på gång är att jag allvarligt funderar på att skaffa mig en dragkrok till den att montera. Det har jag tyvärr inte. Och i och med att jag inte är så rädd för att använda den här bilen så hade det varit nice att kunna ha den för att dra och släp och så också. Om ni har något tips på vad man ska ha för dragkrok så uppskattar jag det jättemycket om ni säger något om det. För jag har sett att det finns massa olika så här hemsidor med som säljer olika kits som är mer eller mindre universal. Sådär. Är det någon som har testat något av dem? Är det värt det? Är de liksom, kan man montera dem själv eller är de betydligt krångligare än det ser ut? Eller borde jag helt enkelt leta efter en originaldragkrok på typ en gammal skrotad 240 eller så? Är det ett bättre alternativ? Ge mig gärna tips i kommentarerna. Tänker att det är inte säkert att ni är särskilt bekanta med området här, men kan nämna någon sevärdhet i närheten så ni får en uppfattning. Så just nu så är vi alldeles precis norr om Husby, där det ju är stora julmarknader varje år som är populära, som ni kan höra talas om ju. Söder om Växjö, Vederslöv som vi precis var inne i här. Väldigt vackert. Det finns en väldigt fin sjö. Vi körde inte ner till den nu, men badplats, trevligt.
Och de här vägarna vi ska köra på nu är alldeles precis lagom krokiga tycker jag. Så här är kul att köra. Och så vacker landsbygd också. Och kolla maskrosorna. Jag har faktiskt en gammal moped som står i ett garage också. Som jag inte använt på något år nu. Så jag tänkte jag skulle plocka fram den i år och köra lite på de här små vägarna. Vi ser när jag får tummen nu, men det hade tänkt att jag skulle göra en video av det också. Svänger ganska bra. Väldigt öppet landskap också för att vara i Småland. Mycket odlad mark, betesmark. Till och med lite raps. Bott många år i Skåne. Så det känns lite hemtrevligt när det rapsen blommar faktiskt. Så jag tänkte att jag kunde prata lite allmänt om Volvo också. Min första bil var faktiskt en gammal PV. En Gyllenberg 60. B16 motor. Treväxlad låda. Och den köpte jag när jag var 16 år gammal. Och då hade jag blivit... det började egentligen med veteranmopeder. Men sen då jag hade blivit väldigt intresserad av gamla bilar. Och just Volvo. Jag hittade en hemsida som jag inte tror finns kvar längre. Som innehöll massa gammalt reklammaterial från Volvo om PV444L. Alltså 57ans årsmodell. Som jag tyckte var väldigt cool och inspirerande. Så jag tittade massa på det. Och sen ville jag ha en PV. Jag var intresserad av Amazon också, läste på mycket om det, men jag tyckte liksom estetiskt att PV var mer tilltalande. Som ni kanske vet är de mekaniskt väldigt lika. Och båda är ju populära svenska folkbilar med gott om reservdelar. Som finns till vettiga priser och så vidare. Själva bilarna i sig har blivit ganska mycket dyrare sedan dess. Det här var ju över 10 år sedan nu. Och så då kunde man ju kanske få en fin Amazon eller PV för 30-40 tusen eller så. En riktigt fin. Priserna har väl dubblerat sedan dess, men i alla fall jag hade fått för mig att jag ville ha ett liksom renoveringsprojekt. Någonting jag kunde jobba med. Jag ville lära mig att meka med bilar. Så då köpte jag tror den kostade 11 tusen eller något sånt. Den såg ganska okej ut, men visade sig vara väldigt rostig och dessutom ha dålig topplockspackning. Det här är rätt många år sedan så jag kommer inte ihåg exakt, det var inte så bra på bilar heller då. I alla fall, i och med det så slutade jag att dela motorn, lyfta på topplocket och så. Och då var den var i ganska dåligt skick så den behövde nog renoveras motorn. Jag har faktiskt kvar bilen. Har egentligen inte jobbat mycket med den alls nu de sista 5 åren, utan det var framförallt i början. Jag har det som ett lite dåligt samvete, så därför jag har aldrig tid att göra någonting med den. Så att jag kanske kan visa den någon gång, men den är verkligen i helt otroligt tråkigt skick. Och framförallt den är ju nedplockad i bitar. Och det var så länge sedan jag plockade ner den att jag har ju givetvis inte riktigt koll på vad alla grejerna är och så vidare. Så att det är riktigt så här mardröm att börja med det igen. Jag tycker allmänt mycket om Volvo, så jag har lekt med tanken att ha en Volvo 140, en Volvo 164. Jag tittade mycket på båda de två ett tag. Jag såg en jättefin tidig 240, alltså typ en 75 eller 76 eller så på en
dramarknad på Österlen för, ja, det var också så här 10 år sedan. Och det var då jag blev riktigt förtjust i 240 egentligen. Jag hade ju som sagt en del minnen av mina syskons 240. Men jag hade inte riktigt tänkt fram till dess att jag skulle ha en själv. Men den var jättefin och jag ångrar nästan att jag inte köpte den där och då, för den var till salu. Men så är det. Måste säga att jag trivs väldigt bra med bilen. Tanken är då att jag faktiskt ska kunna ha den i många år. Att den ska vara min bruksbil. Den är fin. Jag vill gärna ha den i ett så fint skick att jag liksom inte känner att det är jobbigt. Att jag inte skäms för att jag inte håller efter bilen. Men samtidigt så är det viktigaste för mig att den är i ett mekaniskt bra skick och välskött. Sen att det är perfekt kosmetiskt. Det är inte lika viktigt för mig med den här bilen, eftersom jag kommer använda den. Det kommer bli fler stenskott, det kommer att bli små plåtskador, lackskador och allmänt slitage. Så att då det är lika bra att inte vara för noggrann då, för då kommer jag liksom inte våga använda bilen. Jag uppskattar också att man fortfarande kan lätt köpa Biltema eller från Volvo-handlare eller Mekonomen, beställa grejer. Alla sådana vanliga reservdelar är fritt tillgängliga. Liksom. Har ju en Morris Minor också som är från 59. Och det jag uppskattar med den bilen jämfört med den här är ju att båda är visserligen väldigt lätta att jobba med. Det är lätt att komma åt. Det är rätt lätt att få tag i reservdelar. Det är inte så komplicerade grejer. Man kan läsa på själv och fixa det mesta. Men den här har ändå en del saker som är lite irriterande jämförelsevis, och det är ju framförallt elektronisk tändning och insprutning och den biten. Katalysator, lambdasond, luftmassemätare och hela den här biten som gör att det är lite bökigare när någonting går fel. Det är lite annan felsökning. Man kan liksom inte förvänta sig att man kan laga bilen med en skruvmejsel och lite silvertejp liksom. Utan skulle vilja ha en gammal en Volvo med förgasarmotor helt enkelt. Och bryta spetsar. Analog tändning och så. Så att någon gång så blir det. Jag har funderat på om det hade varit häftigt att ha en duett. Både för att de är praktiska och för att jag gillar PV väldigt mycket. Samma estetik fast mer praktisk och större. Och lite ovanlig nu för tiden också. Så det har jag funderat allvarligt på. Eller en tidig 240 eller en 140. Det var en liten presentation av vår 240. Jag hoppas det har varit kul att hänga med. Nu ska vi åka en sväng till Skåne och fira min mammas födelsedag. Hej då! Hej! Så vi packar bilen och sticker. Tack för att ni ville hänga med. Och titta gärna vidare på våra andra videor med den här bilen. Hej då!